Balvagn B3750. 7,5 meter lång lastyta. 14 ton i lastkapacitet. Fjädrad axel. Här sitter ett par 550 45 22,5 hjul. Vagnen är även utrustad med hydrauliska grindar för säkring av last då. Vi har två olika modeller. Här sitter den lägsta modellen på. Säkra balar upp till 140 cm i diameter. Väldigt robust vagn. Verktygslåda standard. Och här är vi schyssta och skickar med spännband. Gick det inte stänga? Den här jäveln ramlade. Verktygslåda. Och här är vi schyssta och skickar med spännband för extra säkring.